God morgon, Dalarna. Det är den 11 oktober, den historiska dagen när Radio Dalarna går ut i egen kanal i P4. Solen kommer att lysa på oss idag. En fin höstdag ska det bli med temperaturer mellan 5 och 9 grader. Denna vår första dag som egen station. Och i programmet idag ska vi tävla hela morgonen. Först deltävlingar varje halvtimme, sedan 8:50 kommer en sluttävling. LP-skivor i priser plus en radioapparat till slutvinnare, så var med oss och tävla. Nu närmast blir det nyheter. God morgon, det blir nyheter från TT.